Hej! Hej! Hey. Bronsmedaljören i Idol 2009. Hur känns det så här direkt efter att få köra en JD-kommentar? Alltså jag är jättenöjd. Alltså seriöst, brons i Idol. Not the best, I'm the third best. Men jag är så himla nöjd verkligen. Vad tror du var ändå som gjorde att du inte gick ner i Globen? Jag vet inte, alltså det är så jämnt nu så det känns nästan som att det är huggit som stucket. Det är så här, man kan inte urskilja, man brukar alltid kunna urskilja vilket namn de ropar när det står i duellen eller så här, när de ska säga vilka som sitter säkert och sånt där. Det gick ju inte urskilja nu, det var bara en gröt av rop. För alltså det är så jämnt det är. Tror du juryns låtval som ändå har blivit lite kritiserad i media i alla fall kan ha spelat in? Jag är väldigt, väldigt nöjd med vad jag gjorde av dem, så jag tror faktiskt inte att det ligger där. Ska jag lyckas du nu vem du håller på i finalen? Om jag vill ha ett av namnen. Jag håller på Erik faktiskt. Han vann ju mot mig i duellen och då ska han ha gjort det liksom. Då ska han vinna. Ja, man måste ju få ut någonting av det hela. Har han slagit ut mig, då ska han fan mig vinna hela skiten. Det är alldeles rätt inställning. Vad händer nu då? Nu? Vad idag? Kan dina, nej, i framtiden. Vad kan dina fans förvänta sig? Har du hunnit tänka så? Jag hoppas de får se mer av mig. Eller det ska de få göra. Det är klart de ska få se mer av mig. Men jag vet inte under vilka former och sådär. Jag har inte hunnit så långt i planeringen än. Du lovade att om du vann i Globen skulle du bada i kanalen när jag får tälla. Kan vi få ur dig det nu också kanske? Nej, alltså helst icke vad glad jag är att jag inte vann på grund av det. Alltså verkligen. Jag gruvat mig för det där jävla badet. Jag bara nej.